Jag heter Birgitta Lorang. Jag jobbar på Svenskt Näringsliv i Stockholm och där jobbar jag med offentlig upphandling och konkurrensfrågor. Alltså att offentlig upphandling, det handlar ju om att det offentliga, både stat och kommun och landsting och deras bolag, handlar varor och tjänster från företag. Och det här är en otroligt stor marknad. Den är mycket större än vad vi kanske själva inser, men det rör sig om 500-600 miljarder. Ibland pratar man om till och med uppåt en 800 miljarder. Så det är en väldigt stor marknad för företag att vara med och slåss om affärer på. Ja, det jag tror att när det offentliga ska handla så är det först viktigt att man vet sitt behov. Man gör en bra behovsanalys. Vad är det egentligen vi är på jakt efter? Och utifrån det så ska man ställa krav som ska vara väldigt tydliga. Och de kraven ska man ställa i ett förfrågningsunderlag som är det underlag som företagen utgår från när de ska skriva sitt anbud. Och det är klart, ju tydligare kraven är, ju enklare blir det för företagen att verkligen lämna sitt anbud. Ett anbud som kommunerna sen då, säger det offentliga, kan använda och utvärdera ifrån. Det som jag tror är viktigt att tänka på det är att ju tydligare krav, ju mer öppen man är i sitt sätt att ställa krav, ju tydligare kraven är, desto fler anbud kan man säkert få in. Och det är nog vad det offentliga behöver, fler anbud. I dagsläget är det så att i många upphandlingar så får man in för få anbud, därför att kravställandet är för otydligt helt enkelt. Tack själv!